Välkommen till Bauernpodden. Det här är Ines Abrahamsson och Kerstin Sofia Andersson. Idag ska vi prata om hur stora skeenden och dramatiska händelser i samhället påverkar oss i vardagslivet. Det här är något som du har varit väldigt inspirerad för att göra, Kerstin. Kan du berätta? Ja, det är väl kanske att det är oron kring krigen både i Ukraina men också i Israel, mellan Israel och Palestinafrågan. Och vad kommer att komma ut av det? Men det egentligen som upptar mig mest, det är ju klimatförändringarna. Jag tänker att det rapporteras ju överallt på jorden. Människor, 100,000-tal till och med miljoner måste evakueras. Så att det är därför jag vill att vi ändå skulle titta. För jag tror inte att jag är ensam om det. Att man går omkring och är lite orolig vad ska hända. Och jag kommer ju kanske inte vara med om så stora dramatiska förändringar. Men jag tänker också på mina barn och mina barnbarn och så vidare. De som kommer efter här, de kommer ju kunna hitta lösningar på problemen som uppstår. Det är ju inte frågan om det. Men det som oroar mig kanske mest är att det är så otroligt snabbt förändringarna. Jag tycker ju inte att det hanteras på ett bra sätt. Oron här, vad skapar det i samhället? Jag tycker att det är så förståeligt att den politiska utvecklingen som har varit både i Europa och som vi kan se i Sverige, hur allt blir så förenklat, det blir svartvitt. Vad gör man för att hantera den här svåra situationen som regering till exempel? Ja, man drar sig inte för att få till lite snygga förklaringar som egentligen inte är så faktabaserade, måste jag ju säga. Och det är ju Trump mästare på, men jag tycker vi ser det även här i Sverige. Så en lång förklaring, men det är oron för mig. Den här polariseringen som du pratar om, svart eller vitt, den har ju blivit tydlig på så många sätt. Och jag tänker också det, utifrån en Bauern-termer så handlar det om den här jakten på syndabockar. Självreflektion har det ju blivit lite av och jakten på vems fel det är egentligen fokus för de flesta samtal och de flesta debatter. Och när man söker samförstånd så är det för att utestänga utifrån ett maktperspektiv. Inte utifrån att göra nytta perspektiv, kan jag tycka. Jag tycker att alla politiska allianser har varit likadana. Att det har inte egentligen handlat om hur ska vi samla all klokskap för att göra någonting bra. Utan det handlar om hur ska vi kunna manifestera en pakt med makt. Nu hårdrar jag det kanske, men jag tycker faktiskt att det är så det har sett ut. Och jag vill bara gå till den korta tid jag var i kommunfullmäktige. Det handlar ju inte om att se på församlingen som att här var de som Vilhelminaborna har valt som de ska liksom tänka ut det smartaste. Utan det var ju i förväg uppgjort pakter om hur man ska bete sig en hit och en dit. Och jag gillar inte det där, så att jag klev ganska snart ur det där. Och det är en spegling tycker jag av det som pågår i samhället. Sen kan jag ju säga utifrån mitt perspektiv som skolledare, krigen mellan Ukraina och Ryssland och Israel och Palestina nu i Iran, det har ju påverkat mig också som skolledare. Jag menar, det handlar om krigsplaceringar, det handlar om krisplaner, det handlar om kontinuitetsplaner, hur gör vi om el försvinner och så vidare. Det är på en helt annan nivå som den här medvetenheten skulle man kunna säga, eller ångesten fall ner på oss. Så det kom ju uppifrån. Alltså det är ju, men man kan bara ta NATO som exempel. Det var ju få som ville gå med i NATO och sen helt plötsligt vill alla gå med i NATO. Beslut blir väldigt, kan man säga känslomässigt eller vad ska jag säga. Alltså det blir en helt annan agenda i alla fall när det finns ett ytterhot och en yttre kris. Ja, då kan man göra allianser som är kloka, men man kan också göra dem som är utifrån rädsla, kan man säga. Just det.
Nej, men det är ju fascinerande det du säger. Så jag har inte kunnat se det så där tydligt, men att du också som skolledare påverkas av det här. Det är ju klart faktiskt att det måste bli så. Ja, om jag bara konkretiserar, jag jobbar ju på en gymnasieskola. I en skarpt läge skulle ju eleverna kunna tas ut i krig. Ja, men i den åldern menar du? Ja, visst alltså. Och vård- och omsorgsutbildningen blir en del i en krigsmaskineri och så vidare och så vidare och så vidare. Fordonsprogrammet skulle kunna vara en del i att reparera maskiner. Så att det är ganska tydligt att jag tillhör en samhällsfunktion som skulle kunna vara väsentlig. Och likaså när det gäller förskolan, den är ju otroligt väsentlig för att hålla ett samhälle igång, att man kan lämna sina barn någonstans. Mm. Men när du säger det här, förstår de här ungdomarna vad det handlar om? Jag tror inte vi har kommit dit än. Byråkratins kvarnar ska ju mala uppifrån och ner, så att det här är ju sånt som är praktiskt och konkret för mig nu. Att vi ska göra de här krisplanerna, alltså inte bara kris och hot om någon kommer och skjuter. Nej. Och att man ska kunna låsa in så inrymning och utrymning. Och, jag menar förut var det brandövning man höll på med. Nu hårdrar jag det lite grann. Men nu är det ju på så många plan och det här kommer ju fan ner. Och jag menar inom kort så kommer militären att ha en information vilka yrken man kan få. Det har vi haft förut också. Men det skulle ju kunna vara också att militären kom och talade om hur man ska bete sig i händelse av krigshot. Mm. Och det är ju något nytt. Ja, jag kommer ju ihåg om man säger innan alltså när vi avvecklade hela försvaret i Sverige. När jag var barn helt enkelt, då pågick det ju alltid stora militärövningar i området här där jag bor. Det var ingen fråga om de fick, utan de skulle bo i vårat hus. Mm-hmm. De skulle bo då på övervåningen och vi fick hålla oss då till ett mer begränsat antal, där vi egentligen brukar bo, men vi ingick i den planeringen. Det var väl det man kallar kalla kriget, alltså under den tiden, efter andra världskriget. Jag tänker att idag med det här oron som finns just när det gäller krig och så, jag förstår ju absolut att det blir så. Det är inget nytt för mig helt enkelt. Nej. Och då är det ju så här, när du beskriver det här, det kommer ju då så småningom också de här unga människorna förstå att kommer jag vilja göra det här? Och de som då är mera, som kommer från system som har högre mognad eller grad av differentiering, de kommer kunna förhålla sig till det på ett annat sätt. Jag har ju ända från det jag kom i kontakt med Bauen, när jag har läst dagstidningarna som jag verkligen läser ordentligt, märkt hur det förändras till en mycket mera, vad ska vi säga, alltså att man skriver för att man ska vara populär, inte för att det ska vara alltså det är ju sakligt också, men inte alls på samma sätt. Man har en helt annan modell, alltså att det gäller att sälja så många tidningar som möjligt. Och jag tänker hur det påverkar också media, och för att inte tala sen om digitaliseringen, hur det påverkar alla människor i Sverige, att hur det förstärker hellre oron istället för att lugna ner den. Jag tänker ju att ett krig pågår ju på så många nivåer. Det ena är ju med bomber och granater. Mm. Och det andra är ju informationskriget. Alltså vad är sant egentligen? Mm. Och där tror jag journalister försöker att göra så gott de kan. Men jag menar, det är ju väldigt enkelt nu att plantera. Vilka får du följa in? Vilkens historia ska du berätta? Och också kan ju det här med att bli omtyckt. Att vara journalist är ju ett varumärke numera. Om du är en av de här mer synliga. Den här balansgången är ju svår. Mm. Ta Israel-Palestina. Så fort du säger någonting för eller en nackdel mot den ena eller andra så blir du anmäld. Ja, just det. Och så var det ju inte tidigare, det måste man ju säga. Ja, just det tror jag har varit ganska
tydligt. Jo, men visst, de har ju hållit på med medling och allt möjligt, men det var ju ändå inte alls samma att man blev hotad direkt om man hade någon tydlig åsikt. Nej. Nu kan det ju till och med vara så att folk står utanför din lägenhet. Men just där att man har inslag har blivit anmält till granskningsnämnd och så, det har ju varit alltid särskilt tydligt med Israel-Palestina. Men det jag tänker på när du beskriver att det är inget nytt för dig, det här krigsmedvetenheten, då tänker jag att det måste också handla om tidsanda. För jag menar, närheten till andra världskriget, för det måste ju skapa en medvetenhet. Absolut, absolut. Jag tänker så också. Jag kommer ju ihåg faktiskt, och då kan jag inte ha varit gammal, då bodde vi ännu kvar där, de var gifta, alltså pappa och mamma, det var innan skilsmässa. Så det är ju före 5 års ålder, men det måste ha varit tidigare. För då vet jag stod där ute på, det var som en inglasad entré där. Och jag stod och tittade och ropade och sa se här. Och då kom det i långa rader, och då har de säkert förklarat det efteråt, men att de sa, nej men de kommer från Finland. Och då tänker jag att det var finska vinterkriget som ju pågick där. Och hur tyskarna tog ju Finland till att börja med. Då kom de och det var hästar som drog kärror fullastade med allt möjligt. Och det kunde sitta barn och så här. Jag menar, det är ju vad jag har med mig. Och kan inte ha varit mer än kanske 3-4 år. Men det var så starkt och ovanligt också. Och då fanns ju en retorik, alltså det fanns ju ord också. Kalla kriget, järnridån, allt vad det var för någonting. Ja. Men krig kommer jag ju ihåg. Sen jobbade jag ju med en kusin till mamma som hade varit i finska vinterkriget och dragit på sig. Det var ju fruktansvärda förhållanden. Så han levde ju med en mycket svår diabetes, alltså som diabetiker. Då var jag 12-13 år, så då dog han ju. Men en annan sak som du påminner mig om nu, det är ju faktiskt i handledningssituationer. Vilken skillnad det kan vara att handleda en person som har föräldrar och mor- och farföräldrar som har varit med i kriget respektive inte. Alltså vilken otrolig avgörande händelse det kan ha varit, händelser det kan ha varit i en system. Dramatiserande. Ja, jag jobbar ju i Åbo med finska kvinnor under en kort period. Men jag hann ha 3 olika grupper och det var stora grupper, det var kring 20 kvinnor i varje grupp. Jag var så otroligt chockad, måste jag säga, över att det fanns inte nästan en enda som inte hade förlorat en man från släkten i krig. Alltså de hade blivit dödade i krig. Det var så tydligt, de ville inte ha söner. När de var gravida önskade de inget högre än att få döttrar, för då skulle de inte behöva tappa dem. Det är vad det finska samhället har gått igenom. Och de var ju i min ålder och kanske yngre också som fortfarande pratar om det. Jag har ju varit väldigt aktiv i byarörelsen och där var jag också aktiv. Jag var ordförande för något som heter Hela Norden ska leva, så att jag hade mycket kontakter med Finland, Norge, Island, Färöarna och förstås Sverige då, och Danmark också. Och det var så tydligt, i alla fall min slutsats var att Norge och Finland var mer mån om att ha ett fungerande samhälle. Alltså ända ut i kapellärerna, ända ut i byarna skulle fungera. Och de hade olika strukturer för att det skulle ske. Men det var verkligen tydligt att det fanns en medvetenhet som jag faktiskt kopplade till krigen. Ja, att man var med under andra världskriget. Jo. Som jag inte tycker att vi har haft i Sverige. Ja, nej. För nu om vi nu ska uppehålla oss kring det, men i alla fall, jag jobbar ju i Norge också under 5 års tid. Och det Ann-Margret Sandvik som var den som anlitade mig och var oftast projektledare för de här utbildningarna. Hon hade ju varit med, hon var äldre än mig, så hon berättade ju många gånger hur de fick lura soldater, alltså det var ju tyskar som stod, de var ju ockuperade av Tyskland. Så hur de fick göra för att komma förbi, och hur föräldrarna sa till henne att om de skulle gå till exempel för att handla någonting, kom ihåg nu vad du ska säga.
Alltså allt det här som fanns. Hur formad hon var av den, vad ska vi säga, hur de var tvungna att vara så otroligt, de var tvungna att luras och ja, allt det, hur de skulle klara sig helt enkelt. Alla överlevnadsinstinkter var verkligen. då. Och det är klart att det blir ett högt tryck som präglar en, och särskilt om man är liten. Ja, precis. Det blir ju nu något helt annat, men nu säger jag det i alla fall. Jag jobbar ju där, och då när jag skulle ta mig hem från de här olika, var vi då var, men jag vet att jag satt på Oslo tågstation och det var ett sent tåg. Och då tänkte jag går och äter någonstans i närheten, och så gjorde jag det, och det var väldigt lite folk. Och då kommer en man till mig och slår sig ner bredvid mitt bord, och så börjar han ifråga, är du svensk? Och så började han gå på mig och ifrågasatte allt. Vad gör du här? Och det är alltid svenskar som ska komma in här. Då kom en av dem som jobbade där, en servitör, och sa att han fick inte sitta kvar. Han hörde väl vad som pågick. Men sen förklarade han då det att det lever ännu kvar i Norge. Det att svenskarna dels ockuperade. Vi ägde ju landet till 1906 tror jag det var som unionen bröts. Men det levde fortfarande kvar, och då var ju det här på 80-talet alltså. Så att hur det länge det kan leva kvar, tänker jag, i ett land. Hur det spill ner över generationer. Ja, just precis. Det här är ju övergrepp kan man säga, när någon annan tar ens land, och hur det spill ner över generationerna. Och då har vi i Sverige inte haft det på oss. Nej. Och då kan man ju fråga sig, hur aningslösa har vi då blivit? Det jag nu tänker är ju hur vi har levt med en aningslöshet på något sätt kring vad är det för hot som vi behöver tänka på, och vad behöver vi förbereda oss för. Även om vi hade, som jag säger, genom att vi ligger nära Boden och alla de här militärövningarna och så som fanns, så fanns det ju inte en upplevelse av själva kriget här. Nej. Och jag har tänkt ibland hur präglad jag är av har bott med min farmor och farfar på övervåningen. För mig har det ju alltid varit viktigt att kunna göra upp en eld, och alltså alla de här, vi hade eget vatten och så vidare då. Så att en av mina stressmoment när jag flyttade ner till Vilhelmina och överlämnade hus och gård då till en av mina söner, så det var ju där, men hur i friden ska jag göra om jag inte har ström? Alltså hur ska jag värme i kåken? Och det tänkte jag att nu har det ju blivit mer uppmärksammat sådana saker, men jag har nog alltid haft med mig det. Ja, men absolut. Det har suttit så djupt hos mig, så när jag började renovera, tog över det här huset som vi har vuxit upp ifrån där jag var barn. Jag har försökt återställa det, att jag ska ha eget vatten, jag har eldstäder så jag håller huset varmt, och jag skulle ha avträdet, alltså ett dass på gården, att jag ska kunna fungera utan samhällets service med vatten och avlopp. Nu är det ju det jag använder, men huset här klarar sig om det inte skulle fungera. Det tror jag inte riktigt att jag kan säkerställa fullt ut här, men det är inte så långt borta. Jag behöver ett batteri och jag behöver en uppkoppling till, sen kommer jag klara mig. Det är ju jättebra. Nu kommer ju att tekniken hjälper till, för jag har ju de ursprungliga, uråldriga metoderna med eld och ved. Ja, och så tänker jag också. Det är eld och ved som kommer att gälla här också. I det hus jag bodde förut var det så stora rör så att det var självcirkulation. Ja, just det. Det måste ju vara cirkulationspumpar och det är ju allt möjligt. Så att det är mer bräckliga system, och det är ju också på en god tro att det alltid kommer att finnas el till. Att det alltid kommer att vara en viss stabilitet i samhället. Ja. Och jag tyckte det så intressant, bara för ett tag sedan så var det en av mina bekanta hade ett 80-årskalas. Och hon har varit ett väldigt stort stöd för ensamkommande afghaner. Det var de som stod för maten. Och det var en afghansk festrätt som heter kabali, tror jag det heter. Och när vi satt åt där så pratade vi om hur det var i deras hemland Afghanistan, som fortfarande är i en kris. De sa ju det. Det var ju en tid när kvinnor fick gå skola och det var ganska öppet. Och hur fort det gick bakåt. De beskrev ju att det går bakåt nu också. Flickor vågar inte gå ut själv. De får inte gå skola.
Och de som får gå skola, de får läsa Koranen, sa de till mig då. Och då sa jag, hur tänkte ni själva om det nu när ni har utbildar? Ja, nej, men det går ju inte att vara kritisk om man inte har liksom få en utbildning som gör att man kan vara det. Nej, precis. Och det finns inget utrymme för att vara kritisk heller. Nej. Så jag tänkte vilken himla tur att vi faktiskt tar emot och utbilda och få en ny generation på något sätt. Ja, bland de här unga männen då. Och unga kvinnorna, för de kommer ju de också. Men just det här, jag tror att det finns också en naivitet i Sverige. Vi fattar inte överhuvudtaget vad de som kom från Ukraina har med sig, vad de som kommer från krigshärjade länder som Syrien har med sig. Vi fattar inte vilken kris de har gått igenom. Nej, och gör fortfarande. Nej, det är jag helt med dig på. Det, verkligen. Jag tänker på en annan sak. Du började här med att din oro över klimatet. Hur faller det ner i vardagslivet? Ja, alltså dels har jag ju tagit ställning själv så att jag verkligen är jag har inte flugit på 5 år. När jag var, jag vet inte, kanske 20 år så, då kom det ju någonting som var väldigt uppmärksammat. Gräv där du står. Och det har ju följt mig verkligen. Så att det jag gör är ju det. Och jag verkligen försöker vara så ekonomisk, alltså ur ett miljöperspektiv som möjligt. Jag tänker verkligen på det. Jag har sagt till alla mina anhöriga där vi brukar ge presenter när de fyller år och julklapp. Jag har inte sagt att jag inte ska ge några presenter. Jag har sagt att nu kommer jag ta ur mitt hus. För här är fullt med saker som jag kan dela ut och ge. Och jag vet att ni tycker det är roligt. Och hittar jag inte det, då går jag till second hand. Och jag har gjort det nu det är nog en 4-5 år. Jag har inte köpt en ny present heller. Alltså, jag är så gammal. Jag har redan gjort så mycket som har bidragit till den situation vi är i idag. Genom allt nytt och allt, hur vi har levt. Jag kan inte förstå att jag kunde vara så otroligt okunnig kring hur klimatet påverkas av det levnadssätt som vi har haft under min uppväxt. Och jag vet ju att fram till 80-talet var det i någorlunda balans, va? Men efteråt börjar man ju ändå beskriva att det här kommer inte att hålla. Så då tänker jag det. Jag ska verkligen tänka på varenda gång där det måste produceras något nytt för att i det jag gör. Mat måste jag ju äta, men då försöker jag tänka lokalt. Att jag handlar lokalt så mycket som möjligt, för det minskar transporterna och så. Och många kan ju tycka, men vad spelar det för roll? För mig är det otroligt viktigt. Jag känner mig väldigt belönad när jag gör det. Så det är vad jag gör. För att hålla ångesten i schack, men det räcker ju inte. Nej, man pratar om klimatångest. Ja. Jag tänker att när jag växte upp på våran lilla bondgård, då hade vi självförsörjning. Ja. Så att den generation som nu är på väg bort, det är de som egentligen kan ha lösningar inför framtiden i stort när det gäller hur man sätter en potatis, hur man liksom odlar och det här korsbete och allt vad det är för någonting som vi kommer att behöva. Det kunnandet är jätteviktigt. I början av när vi hade bildat familj så var det självklart att odla potatis. Det är inte längre. Så det är väldigt mycket saker som har förändrats. Och jag minns hur rosenrasandes jag var när de la ner mejeriet i Vilhelmina och slakteriet i Vilhelmina. Samtidigt som det var någon slags reklam på tv om civilförsvar, hur viktigt det var. Jag blev galen när jag såg det där. Och jag kan tänka så här efter att min känsla var rätt. Ja, absolut. Att det blir ju otroligt sårbara samhällen om det är bara i centrala punkter som man har. Dels att man inte har en livsmedelsproduktion, men sen att de här naven för distribution är 30-40 mil bort. Just det. Ja. Jo, men, och allt det där har vi ju varit med och bidragit, jag också. Jag kan ju bara säga det. Och en sak som jag har tänkt faktiskt nu när det blir så påtagligt med översvämningar och ras och så här. Bara nu senast i veckan kommer ju de här alarmerande rapporterna om hur glaciärerna
kommer att försvinna mycket snabbare än vad man har trott. Och vad det kommer att innebära, man vet inte när permafrosten försvinner, om naturen kommer att förändras och allt det här. Jag tycker det är så påtaglig information om vad som pågår. I den värld vi nu är så handlar det om svart och vitt. Ja. Det handlar om att söka syndabockar och det handlar om att skambelägga. Ja. Eftersom distansering är ett väldigt tydligt grepp nu. Politiken distanserar sig mot sådana här saker. Olika grupper distanserar sig mot forskningen om klimatförändringar och så vidare. Ja, just det. Det är otroligt tydligt tycker jag. Och jag kan bara ta ett eget exempel eftersom jag har varit aktiv i Inlandsupproret. Vi skickade tusentals skrivelser som var riktigt vederhäftigt forskningsbaserat. Vi fick 0 svar. Och det är så skamligt så det är inte likt någonting och inte ta folk på allvar. Men så kan man göra nu. Och så väntar man ut och så vilar man i att det kommer snart ett nytt mediedrev. Jag ser ju hela samhället är ett emotionellt system. Sverige som nation är ett emotionellt system. Och det emotionella systemet, det hanterar de här stora dramatiska förändringarna och kriserna genom att distansera sig. Regeringen är ju ett bra... Jag anser ju att man förhåller sig distanserat till det problematiska som finns i vårt samhälle. Då gör ju befolkningen i stort det också på något sätt. Och jag tänker också, vad är det vi diskuterar? Det är ju inte utifrån ett helikopterperspektiv, ett systemperspektiv mycket. Utan när man pratar om någonting så är det ekonomin, inflation, krisik, konflikt här, konflikt där. Och vi är ju också väldigt influerade av vad som sker i USA. Så vilken president är en bra eller dålig? Och så ska vi välja sida på så många sätt. Är jag för eller emot? Djupgående resonemang som man nästan kan säga filosofiskt som man behöver för att se och förstå svåra komplicerade situationer. De har vi ju inte nu. Det blir väldigt snabbköpt. Därför att det är så få som läser dem och då är det inte lönt att hålla på med det alltså. Nej. Och dessutom tar det ju tid. Som journalist så om du ska fördjupa saker, det tar tid och det kostar pengar. Och så kanske det inte ens blir många klick på det. Nej. Just det. Jag menar, det är ju ett bra exempel där du tar upp det här Inlandsupproret. För alltså även om jag kanske inte har läst alla så är det ju fantastisk information som har kommit genom det du har lagt ut. Ja, det blir liksom ett kasinospel på något sätt. Vad får jag för utfall om jag tycks i och vad får jag för utfall om jag satsar på den här pucken? Och då tänker jag det att vissa grupper är mindre intressanta än andra. Men en sak som jag har slagits av då, om man då tittar på någonting som jag kan känna att jag är så glad för, det är i den här byn och i det här lokalsamhället jag finns, så är det som att man är mycket mer mån om att höra till. Jag tycker ju bara det när det är en kvinnofrukost, då kommer väldigt många. Jag har tänkt att det har att göra med att det är så skrämmande, det är så svårt idag. Så nu gäller det att ha någonting som är nära, vara med i sådana sammanhang. Jag tror också på det här att alla kan göra någonting. En sak som jag har gjort nu på min skola utifrån att jag är rektor, det är att skriva upp ett projekt om hur vi ska kunna bli ett utvecklingsnav. Och det här har ju också Bauen visat. Organisationer som är sig själv nog, de blir svaga organisationer. Utan man måste ha en koppling till samhället i övrigt. Och nu har vi haft ett gäng träffar med företagare och allmänt intresserade och fått jättemycket ut av det här. Och det resulterar i att jag har mejlkontakter med personer som jag aldrig någonsin ska ha haft möte med förut. Och som också har idéer om hur skolan ska kunna bli viktigare och bättre. Och i och med det så kommer de att spinna ner på elever och så vidare. Och då kan vi bli det. Så någon måste bara på rullande bollen. Och och det är ju, där, jag tänker kontakt, det är ju en sån otrolig, och då kan det ju vara, som du säger, mellan skola och samhälle eller mellan företag och allt det här. Men också överhuvudtaget kontakt mellan de som jag är
Ja, som jag säger, i det här lokalsamhället. Det är 800 människor skrivna i Gunnarsby församling. Och jag tror jag börjar snart veta vem alla är. Nu är det ju för det jag håller på med också med restaurangen och många, alla känner mig, det måste jag säga. Alla hälsar på mig och det måste ju vara att de har sett mig stående i restaurangen. Så det är ju inte att jag har haft kontakt. Men jag känner ändå hur mycket energi som finns när man samlar en grupp människor. Och behovet av att ha den här kontakten, det är verkligen, det är ju också det Mary Bowen har som så centralt i att det viktiga är att ha kontakt. Sen att man inte kanske tycker lika om man diskuterar någonting, utan ja, bara att man är där och finns där. Och egentligen konflikter i det lilla och i det stora hör ihop. Om man inte i en triangel lyssnar på alla tre parter och kan hitta någon som är hyfsat neutral och som har tillit i alla hörn, så kommer inte man att lösa en konflikt. Och det är samma också mellan länder. Det måste finnas någon som har respekt hos de olika parterna för att man ska hitta en samförståndslösning. Men nu har vi betat igenom flera olika trådar. Om vi nu ska summera det här till våra lyssnare, vad ska vi säga? Nej, men alltså jag vet inte vad jag ska säga. Det är så stort. Det jag ändå har haft hjälp av, det är att jag har kunnat ha på mig Bowens glasögon, så jag kan på något sätt, jag ser trianglarna som du säger, jag ser hur vi påverkas över hela, och hur fort det går, vi påverkas över hela samhället med olika, vad ska vi säga, trender och i tidsandan och alltihop. Det är hjälpsamt att jag ser det för mig själv. Jag kan se en tröst i det här som Bowen har skrivit, att det tar under 9 generationer så har man varit på lägsta respektive högsta nivån av differentiering. Och differentiering handlar ju om förmågan att förhålla sig till fakta och göra någonting bra istället för att bli känslomässigt översvämmad. Och jag tänker att Bowen har också beskrivit att efter andra världskriget så gick vi ner. Alltså, regression började då, och det innebär det att det kommer att vara en vändning i alla fall inom det här seklet. Ja, så att, om vi räknar i grova slängar 2050 så kom vändningen att skett. Och jag tycker ibland att jag ser vissa tendenser till det. Att det finns en trötthet på det här jaga syndabockar, att det finns en kritisk massa ändå som inte vill ha det här slängandet, utan som vill ha någonting annat. Och vi har inte kommit dit, men bara att det finns en trötthet tror jag är en bra början. Ja, det tror jag också. Jag vågar nästan inte säga det, men det är ungefär så jag också har sett, att det är stora svängningar. Och om vi säger 9 generationer så är vi ju nu, om vi säger från andra världskriget, så är vi 3-4 generationer bort. Det är vi. Och då kom vändningen komma. Jag vet att många har kunnat tycka, men det är ju så negativt när man sätter sig in i det resonemang Mary Bowen har kring konceptet om samhället. Men jag tycker att det är realistiskt, måste jag säga. Men det är också så uppfriskande tycker jag med vad han säger kännetecken. Jo, det ena är ju att man slutar jaga syndabockar. Att beslutsfattare tar mer ansvar. Ja, överhuvudtaget att man pratar mindre om andra och mer om vad man själv kan göra. Men vi är inte riktigt där än. Nej, det är vi inte. Nu får vi skapa en trend här. Okej. Göra bort bidrag till en vändning. Det är ju verkligen en del bakom att jag tycker den här teorin är verkligen värd att sprida på olika sätt. Och nu gör vi det på det här sättet. Ja, som alltid handlar det om att förstå sig själv innan man kan förstå andra. Det är så tråkigt att tänka så, men det är faktiskt sant. Jag tycker inte alls att det är tråkigt, Ines. Och jag tycker det är ganska tråkigt när alla fingrar hamnar på en själv först och främst. Det är lättare att peka på någon annan. Men det är lärorikt. Alltså jag skulle inte vilja göra den resa som jag gjort så här långt ogjord. Och jag menar, den här resan kommer inte att ta slut. Den är bara egentligen påbörjad för min del. Ja, så jag håller med. Men då avrundar vi där. Ja, okej.
Och ber er som lyssnar att gå in på vår Facebook-sida Bauenpodden och ge kommentarer och förslag. Frågor kan ni också ställa där. Ni kan också gå in på en organisation som heter Bauenforum. Och visst är det bauenforum.com som är deras adress. Det är en organisation för Bauen-intresserade i Sverige som har bland annat lägger de ut föreläsningar nu på den hemsidan. Sen så kan ni förstås gå in på kerstinsofia.se, våra hemsidor alltså, eller på ines.se, och jag stavar Ines som sagt med ett Z. Tack och hej! Tack och hej!